skrivit. Om ni har sett min 50 saker om mig. Att jag är ett Disney-fan. Disney är typ mitt liv. Jag älskar att kolla på Disney-filmer. Så är livet. Det tänkte jag göra. Visa min Disney-kärlek. Med att göra The Disney Tag. Alltså jag har väntat på att göra det här taget och jag vet inte varför. Men nu vill jag verkligen göra det. Därför har jag på mig min Stitch. Direkt. Och nu ska ni veta att jag både blandar Disney och Pixar. För jag tänker att Disney typ och Pixar är exakt samma sak typ. Så det sägs vara samma sak, men typ de hänger ihop. Så vi kör båda. Första frågan. En scen i en Disney-film som du vill uppleva. Alltså en scen som jag skulle vilja en scen som jag skulle vilja uppleva, det är nog i Trassel när Rapunzel och vad heter han? Åh, nu står det still. Ja, nu känner jag mig dålig. Men Rapunzel och ni vet vem killen är. Ja, nu känner jag mig jättedålig. Sitter och kollar på de här lyktorna som går upp för Rapunzel. Vattnet, den scenen är så mysig. Och jag skulle vilja uppleva den scenen. Nummer två, ett oförglömligt ögonblick från Disney World. Alltså jag måste berätta den stora nyheten, eller den dåliga nyheten, att jag aldrig varit på Disney World. Alltså det finns i USA och Paris. Jag har inte varit i någon av dem. En av mina största önskningar är att få åka just till Disney World. Fråga nummer tre. En eller flera Disney-låtar som ger dig minne från Disney. Och jag har tre Disney-låtar som varje gång jag hör dem så tänker jag på Disney. Så är det. Hur jag än kopplar dem så ska jag bara sätta igång dem. Första är här. On My Way ifrån Björnbröder. Och så är det Real Gone ifrån Cars. Och sen den sista. Gjort som är bra. Hakuna Matata gör att man blir glad. De tre låtarna påminner mig alltid om Disney. Fråga nummer fyra. När var första gången du gick på Disney Park eller Disney World? Och som jag sa, jag har aldrig varit på Disney World. Jag vill åka dit. Så är det bara. Det ska hända. Fråga nummer fem. Om du kunde välja någon av karaktärerna, vem skulle du vara bästis med? Alltså jag har två stycken. Bergan, han är bara för god. Olof, typ Olof när han sitter med vid elden. Och typ Elsa, eller jo, Anna bara, Olof så smälter. För vissa människor är det värt att smälta för. Alltså han är bara för lite för god. Och för söt, så Olof och Bergan. Så visst vill man ju alltid vara kompis med allihopa. Förutom de där onda, men alla goda personer, man bara, alla är en familj. Fråga nummer sex. Vem är din favorit Disney-prinsessa? Och min, jag har två stycken namn. Och det är Rapunzel. Och Belle. Men jag gillar typ alla Disney-prinsessor. Man kan inte typ välja en. Det är väldigt svårt. Jag får välja en. Välja två är ganska också svårt. Men alla typ. Men de två mest. Fråga nummer sju. Nämn en scen eller ett ögonblick i en Disney-film som du alltid får dig att gråta till. Jag skulle säga, det är från två filmer. Det är i Toy Story 3. När Andy lämnar bort sina leksaker för att han ska åka till universitetet. Och typ sista när han berättar allt om Woody. För Woody skulle egentligen med till universitetet. Okej, nu spoilar jag. Och han skulle med till universitetet. Så ligger han där i lådan och hon bara, jag har en skallerhör med stövlen. Och så börjar han prata om sina. Och sen tvåan, eller andra då. Det är från Lejonkungen. Alltså när Mufasa dör. Och Simba bara, man ser verkligen hur Simba lider av att Mufasa dött. Man bara. Och det här är början. Så man sitter typ med tårar i hela Lejonkungen. För att man gråter i början. Men sen så i slutet så är det bara så bra. Så man bara. Jag såg det faktiskt med mina sysslingar. Och de började vara fäget. Nummer åtta! Vilken var den första Disney-filmen du minns att du har sett? Och jag vet inte vilken helt jag såg första gången. Men jag tror faktiskt det var någon sån här Lejonkungen eller någonting. Jag vet inte. Jag har en bror som jag sett. Som såg på Disney.
Så jag vet inte vilken som var första filmen som jag kom, eller som jag såg. Men jag tror jag kommer ihåg att det var typ Lejonkungen eller någonting. Lejonkungen. Fråga nummer 9. Vilken är din favorit Disney-film? Den här är så svår. Jag, som jag sa, Pixar och Disney. Jag har Toy Story 3. Typ alltså Toy Story 1. Men mest 3:an. Jag har Cars, Lejonkungen och typ Trassel. Men jag älskar typ alla Disney-filmer nästan. Men det här är typ de jag har nog sett mest och kan ganska många repliker om. Typ jag kan se Cars och mina föräldrar när jag sitter, vi såg den någon gång tillsammans. För det är på typ tvn. Jag börjar säga repliker och de bara, du har inte sett den här förut? Jag nej. Man bara, Lejonkungen är typ samma sak. En gång vi var iväg på ett läger till Åre och vi var så den på vägen upp. Och typ 20 ungdomar. Och typ hälften sitter inne i filmen och kan replikerna. Du ska kalla mig Herr Gris! Pumba alltså. Nu ska vi köra vidare med vår tillskattoppar. Det är väldigt varmt här inne. Vilken var jag på? Fråga nummer 10. Vem är din favorit Disney-skurk? Alltså, man ska ju tycka om de goda. Fast skurkarna kan vara bra, det beror på vilken. Men min favorit Disney-skurk skulle nog säga Maleficent. Fråga nummer 11. Senaste Disney-filmen du såg. Alltså, så mycket Disney-filmer jag har sett det här året. Och alla andra år innan dess. Är sista Disney-film jag såg faktiskt Cars. Fråga nummer 12. Vilken är din favorit Disney-låt? Som sagt, Disney har extremt många låtar. Och det går inte att välja en. Därför ska ni få höra på mina favoriter. Okej, det är typ 3 stycken. Första. Jag är en fråga utan svar. Det är Jag finns kvar ifrån Skattkammarplaneten. Och sen så är det den här. Alltså jag bara älskar den här låten! Jag är din bästa vän. Jag är din bästa vän. Alltså jag älskar den här låten. Vägkänsla. Tung att gå, men du är mycket långt från din trygga vrå. När du är ensam ska du tänka på att jag är din bästa vän. Och den som ni redan hörde förut. Och som jag visade i min musiktag. Alltså jag älskar Disney-låtar. Jag har en egen spellista med Disney. Everybody, I'm on my way. Fråga nummer 13. Ditt favorit Disney-citat. Alltså, hur ska man verkligen kunna välja ett citat? Vem har ett citat? Till exempel, okej, nu ska jag dra ett från Walt Disney. Men från filmer, hur ska man kunna välja ett? När alla hänger ihop till bli en bra. Allt det Walt Disney säger typ. Disney precis visar. Du ska tro på dig själv. Du ska följa dina egna drömmar. Du ska kunna vara dig själv. Allt det här går tillsammans och blir bra. That's it. Så det går att välja ett citat. Jag hittar typ en bild. Den här. Som typ alla bilder är. Alla citat. Bra citat är. Nej, inte alla. Det finns många bra citat, man kan inte ta men jag har det citatet från den filmen. Har därifrån. Men så kan du inte välja vilket som är bäst av det. För alla är bra tillsammans. Därför går det inte att välja ett bra. Jag kan fan inte välja ett bra citat. Jag har massor av citat från Disney. Fråga nummer 14. Vilken Disney-karaktär har din personlighet eller din drömpersonlighet? Alltså, det här vet jag inte helt riktigt än. Men alltså jag älskar typ Rapunzel, att hon med Mulan. Alltså Mulan. Typ hennes pappa, hon ser hur sin pappa har ont och måste vara med i kriget. Hon klär ut sig till, hon lämnar sin familj och klär ut sig som man för att kunna kriga. Styrkan, I say it, Mulan. Ja, jag tror inte vi behöver se mer.
Men det finns massor, man hittar sig från alla Disney-prinsessor eller så här karaktärer och så här, hittar man alltid någon liten sak, bara, åh det skulle jag vilja ha, och den som man typ sätter ihop alla till en enda bra. Och sista frågan, nummer 15. Om du kunde ändra en scen i en Disney-film, vilken skulle det vara och varför? Alltså jag skulle säga att det inte går. Vem skulle kunna ändra en scen i en från en Disney-film? Alla scener från typ alla filmer, så här, om du säger Lejonkungen, då Lejonkungen. Alla scener utgör, du kan inte ändra en scen från Lejonkungen för att det blir bara kaos. För om du skulle säga att de vet om att Mufasa, eller att det är Scar som dödar Mufasa i början, då behövs inte slutet att Simba försvinner. Det går inte, så jag vet faktiskt inte, jag tror inte ens jag skulle vilja ändra på en scen ens från en Disney-film. Alla Disney-filmer är kompletta tillsammans. Så är det. Och det här var de 15 frågorna om Disney-tag! Och jag skulle vilja tagga Clara Holmberg och Antti i den här taggen. För jag har typ sett att de tycker om Disney. Jag vet inte om de tycker om lite mycket som jag. Men ni kan ju typ kommentera deras videor och säga att de är taggade i det här. Någonting sånt där. Frågorna ligger i beskrivningen om du skulle vilja göra den här taggen. Och mina sociala medier också. Så får ni ha det så bra. Tryck tummen upp och kommentera vad ni känner för. Så ses vi. Hej då!